Esofagit, viktiga ord. Esofagit, detta ord definierar inflammationen eller irritationen i matstrupen, vilket kan orsaka obehag och smärta i bröstet. Reflux, detta är när magens sura innehåll återflödar upp i matstrupen och kan vara en vanlig orsak till esofagit. Dysfagi, detta hänvisar till svårigheter att svälja och kan vara ett symptom på esofagit. Barretts esofagus, detta är en komplikation av esofaget där de normala cellerna i matstrupen ersätts av celler som liknar dem i tarmen, vilket kan öka risken för esofagial cancer. Hiatusbrock, detta är när en del av magsäcken glider upp genom brocket i mellanjärdet och kan vara en bidragande faktor till esofagit. Protonpumpshämmare, dessa är läkemedel som minskar mängden syra som produceras i magen och kan användas för att behandla esofagit. Biopsi, detta är en medicinsk procedur där en liten bit vävnad tas från matstrupen för att undersökas under mikroskopet för att diagnostisera esofagit. Achalasi, detta är en sällsynt sjukdom där matstrupens muskler inte fungerar korrekt, vilket kan leda till esofagit och svällningsproblem. Candida esofagit, detta är en typ av esofagit som orsakas av en svampinfektion, vanligtvis orsakad av Candida-svampen. Hiatoplastik. Detta är en kirurgisk procedur där en brockreparation utförs i mellangärdet för att korrigera ett eventuellt heatusbråck som kan orsaka eller förvärra esofagit. Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa video!